Gudogudokmin Avener, Hersingar från Västerås. Jag kommit för att försöka besöka mina medbröder. Men också tänkte jag att åka skridskor på Mälaren. Men det visade sig att på natten det var kraftig regn. Och det finns mycket vatten på isen. Så än så länge det går inte att åka skridskor. Men istället jag ska ta en fin promenad här på Björne. Och vi får se kanske senare idag jag kan ta en runda. Ja, vi är i fasta tiden. En vecka gick, andra veckan just nu har vi. Andra veckan i fasta tiden. Och jag vill verkligen igen påminna er om det att ja, det är en helig tid. Igår på söndag, i söndags har vi läst evangelium om Jesus och hans trälerjungar när de var på berget Tabor. Och Jesus visade för dem sitt riktiga ansikte. Och ja, jag vet att ibland det är jättesvårt med bön att se Jesus Kristus. Det är många helgon som har skrivit om det att de känner inte Jesu närvaro. Det som Liga Teresa of Avila kallas för mörka dalen eller mörka natten. Och det är någonting naturligt. När vi går på den andliga vägen i vårt liv, så det kommer någon gång en viss tid när vi tänker Gud har överlämnat mig, jag känner inte hans närvaro, bön gör mig inte glad, jag kan inte fokusera mig på mässan, och det är svårt. Så jag vill säga till dig, oroa dig inte. Eftersom som Helige Paulus har skrivit i andra läsningen igår. Om Gud är med dig, vem kan vara mot dig? Gud är alltid med dig. Han kan inte lämna dig. Och kompisar, vänner, människor, ja, de kan lämna oss. Men Gud aldrig. Så även om du känner dig inte så bra, du känner dig ensam, att bön ger inte dig glädje och inre ro, var inte rätt. Det är just den mörka natten som man måste gå igenom. Tips till detta, ge dig tid. Försök att be fortfarande. Försök att komma till mässan, till bikten. Men ge er tålamod. Det är det som saknar också även jag. Tålamodet. Gud är alltid med oss. Och det att den här känslan att vi är överrivna av Gud, det kommer inte från honom. Den är en av djävulens frestelse. Han är lögnens fader. Och kanske det som du upplever just nu är just en av hans frestelser. Att visa för dig, ja, Gud inte finns. Gud har överlämnat dig. Övergivit dig. Nej, var inte rädd. Gud är alltid med dig, oavsett vad det händer. Han kan inte lämna dig utan hjälp. Och kanske jag under den fasta tiden som vi har just nu, du kan uppleva sånt. Att du har ingen lust att be, ingen lust att gå till bikten, till korsväxandakt till exempel. Också på fredag. Det är frestelser som kommer från djävulen.
Andri Dradej Boc from Gut. Men Jordet endo Tvingade Adbe Ad Gotir Shirkan Tvingade Ad Ferbereda Dei Tirbik Sacrament Sadukan Ferbereda Dei Poden Besta Sete Saman Kanbora Tir Posk Dogen. Ojo verkligen rekomenderar at ot til dig, at du åtminstone en gang under fasta tiden gå til korsveksandakt og meditere over Jesu sista vegen her på jorden. Se at, og igjen til gårdagens evangelium, at alle store hendelser skjer på ulike berg. Berget Sinai som Mose tok imot Jogis bud, berget Tabor, som Jesus har visat sin riktiga ansikte, berget Golgota, som Jesus duk på. Och det är också i vårt liv, alltså upp och ner, upp och ner. Och för att nå bergens topp måste man anstränga sig lite grann. Men sen när vi står högst upp, då vi är glada, lyckliga att vi har orkat. Vi kan se jättefint vin. Men sen måste vi gå ner till vår vardag. Och det är någonting naturligt. Så var inte rädd. Be och ha tålamod. Amen.